Grymt. Vi kör på det. Lite brått ändå. Ja, vi kör. Okej, okej. Han ser ju glad ut, men han ser lite svårflörtad ut. Hej, jag heter Måns Zelmerlöw och i den här serien ska jag och mitt band uppträda på 8 olika platser på mindre än 24 timmar. Nu kör vi. All right, då är vi på väg mot vår tredje destination som är Västerås. Klockan är 03:10 och nu börjar det kännas. Vi är dessutom lite efter vår plan, så lite skraj är jag att vi kanske inte kommer hinna det här. Det är inte så många vakna, men som tur är så har vi fått fram en kille via Insta som har tipsat om sin kompis som jobbar natt. Han heter Kent, den här kompisen, och den här killen säger att Kent kommer bli väldigt, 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 väldigt glad om vi kommer och överraskar honom. Så det tänkte vi göra nu. Och ni vaknade bak, va? Mm. Jo då. Pepp. Ja, men då drar vi till Västerås och överraskar Kent. All right, då är vi i Västerås där på Circle K där Kent jobbar och han står där inne. Han behöver lite musik. Så jag tänker, hur ska vi lägga upp det? Ja du, ska vi kanske gå in, jag och Peter först, väcka honom till liv lite så han är på alerten när du kommer in. Gör så. Vi kör, Peter. Det är lite brått ändå. Ja, vi kör. Måste... Hej! Hallå, hallå! Tjena. Nu gick Simni och Alex precis in. Är det okej om vi spelar lite musik för dig? Absolut! Ja, vad härligt! Det blir spännande att se om han blir så glad som hans kompis hävdar. De kör Karamia just nu. Han ser ju glad ut, men han ser lite svårflörtad ut. Så jag hoppas att han spricker upp när jag kommer upp. Ja, visst. En annan månslåt. En lite mysigare sådär. Nu kör vi. I'm trying to sell you another lie. You already bought too many. You can see through my disguise. I'm caught already. I can't break your wall. I know I went too far. I should have gone home. How hard can it be to say no? Feels like I've been looking everywhere just to find out that it's you. God morgon. God morgon, god morgon. Surprise. Hoppas du har en trevlig stund. Absolut, vet jag. Tackar så himla mycket. Nu ska vi vidare till Norrköping. Ja. Och måste dra. Det var jättetrevligt. Tack själv. Trevlig dag. Samma. Hej. Nu är vi på väg till Norrköping för att väcka en tjej som heter Emma. Jag heter Måns Zelmerlöw och i den här serien ska jag och mitt band utföra Sveriges snabbaste turné. Tillsammans ska vi uppträda på 8 olika platser på mindre än 24 timmar. Med Sverigeruletten så har vi tagit fram 4 län som jag måste besöka och de andra platserna har ni tipsat om. Ifall jag lyckas med detta så kommer Betsson skänka 100 000 kronor till stiftelsen Zelmerlöw och Björkman Foundation.